Wordpress är installerat men nu vill jag modifiera lite grejer. Jag tänker att vi börjar med att ta oss till våran dashboard. För att ta mig dit så surfar jag till sajten snedstreck Admin. Så VP Admin är det jag trycker på för att ta mig till... Jag har webbkursservern och mitt användarkonto. Kurssajten var ju det jag döpte sajten till och sedan så säger jag snedstreck VP Admin. Det kommer att leda mig till mycket riktigt inloggningssidan. Jag loggar in med de uppgifterna som jag skrev alldeles precis och jag är i dashboarden. Wordpress dashboard är den platsen där man administrerar hela sin webbsida gjord i Wordpress. Allting finns i dashboarden. Jag kan se alla saker och jag kan snabbt skriva nya poster om det är det jag önskar. Vi kan väl titta lite grann på vad som finns i dashboarden. Längst upp till höger står det Howdy IMCOH. Här är användarnamnet som jag har. Jag kan editera min profil eller logga ut från sajten. Längst bort här så har vi lärartestar. testar. Här kan jag gå till min sajt, en snabblänk till sajten. Jag kan på den här knappen se vad det är för kommentarer som har kommit in. Och jag kan ta mig till new för att skapa nya saker. Om jag exempelvis säger new post. Så kommer jag till den här sidan. Här kan jag då skriva in rubriker och annat på en post. Eh, hejsan på dig! Och en liten textblock. Bacon. Ipsum. Sådär, nu har jag skrivit ett textblock. Jag kan trycka på publish knappen Jag får upp lite frågor. Ska det vara en vanlig publik synlighet på den här? Ska jag publicera den nu? Eller kanske jag ska vänta till ett visst datum med att publicera den? Och så vidare och så vidare. Jag kan lägga till taggar, kategorier och mycket annat. Men jag vill bara publicera den så jag trycker på publish. Bloggposten är publicerad. Jag kan klicka för att titta hur bloggposten ser ut. Så det tar vi och gör. Här är min sida. Den ser ut på det här sättet. Jag har rubriken på posten jag skrev här och under där så har vi själva posten. Man har möjlighet att kunna lämna ett svar, en kommentar på det här. Och jag kan kommentera med Trevlig post det där. Så vi skriver någon liten kommentar och postar kommentaren. Sådär ser kommentaren ut då. Jag har one response på den här och det är tydligen IMCOH som har skrivit någonting som en kommentar på den där. Jag kan ta mig tillbaka till dashboarden genom att klicka på lärantestar och ner på dashboard. Då återvänder jag till dashboarden. Om jag till exempel inte vill ha information om site Health Status nu kan jag trycka på pilen för att pila upp den där. Om jag inte vill använda quickdraften så kan jag pila upp den där. När man installerar en del teman och plugins och sånt där så kan det vara bra att veta att det kommer ofta mycket information här uppe. Läs den informationen för att ta bort den. Uppdateringar. Jag rekommenderar ju starkt att man uppdaterar sin Wordpress blogg hela tiden. Hade det funnits en uppdatering så hade det kommit upp en siffra här uppe ungefär. Men just nu fanns det ingen uppdatering. Under poster finns allt som har med poster att göra. Här kan jag lista alla poster, skapa en ny post eller titta på mina kategorier eller mina taggar. Under media finns hela mitt mediebibliotek. Just nu bör mitt mediebibliotek vara jajamän, väldigt, väldigt tomt. Jag kan trycka på add new för att lägga till media. Jag har mina pages. Just nu har jag i dagsläget bara de här två sidorna. Om jag till exempel inte vill ha den här posten så trycker jag på trash. Sample page kan väl få vara kvar. Om jag vill skapa mig en ny sida så trycker jag på Add new. Det här är en sida och som ni ser ser den väldigt lik ut en post. Min sida kan vi helt enkelt kalla det där. Och så skriver vi lite text på sidan. Samma text som förut fast med ett stycke mindre text. Jag kan här hantera block. Det här är en rubrikblock. Här är textblock, här är tannat annat textblock. Jag kan använda de här sakerna som dyker upp här för att till exempel göra ett ord i fetstil eller varför inte göra något ord eh, kursivt. Jag kan skapa länkar om jag vill exempelvis länka det där ordet någonstans så kan vi skriva in en länk. Hv.se exempelvis, får blir min länk? på på enter på den här, trycker man nu på den där så är den en länk som går till hv.se Jag kan markera saker och göra massa saker. Jag kan lägga till och kopiera block och så vidare. Det finns många andra typer utav block. Om vi väljer till exempel att trycka på plustecknet där så får vi upp en lista på massvis med olika block som kan finnas. Jag får upp först och främst listan på de vanliga blocken. Men om jag trycker på Browse All så får jag upp en lång lista med alla olika block som finns. Vill jag dra in en bild eller något liknande så drar jag in ett block som är en bild. Det finns många olika typer utav block. Jag kan göra design och layout med hjälp av dessa block. Jag kan lägga till kolumner och mycket, mycket annat. Vill jag ha en separator kan jag lägga till det. Jag kan dra in widgets som jag har gjort och eh, alla widgets som jag gör kommer att dyka upp i den här listan. Allt eftersom kursen håller på kommer vi att göra widgets Så de kommer alla att dyka upp i den här widgetlistan vi har här. Det finns massvis med olika typer av eh, saker som jag kan lägga till i den här listan. Det finns dessutom Patterns. Jag kan skapa mig olika Patterns eller gå ut till Wordpress där flera olika patterns redan har blivit skapade. Om jag exempelvis vill ha en featured post så kan jag då använda det här pattern. Om det är något annat som jag vill använda mig av så finns det patterns för många utav de här olika sakerna jag vill göra. Kan dessutom meddela att vilka patterns som finns beror sig i ganska hög utsträckning på vilket tema som jag har valt. Så oberoende av tema så kanske jag inte alltid kan använda den här blocken. En av nyheterna i den här versionen av Wordpress är att själva hanteringen av block har fått sig en ordentlig översyn och jag kan nu editera och skapa hela sajter med hjälp av dessa block. Den här sidan känner jag mig nöjd med så jag publicerar den. Jättebra! Vidare har vi under kommentarer, inkomna kommentarer. Här är den kommentaren jag gjorde nyss. Under appearance har vi themes. Under themes så kan jag välja vilket tema jag vill ha på sidan, det vill säga vilket utseende jag vill ha. Låt oss säga att jag, är en, jag tycker att det här 2020 är trevligt. Då kan jag aktivera det temat. Jag kan titta på sajten och sajten har nu det här utseendet. Om jag vill ha något annat tema så går jag till antingen dashboarden och klickar på teman eller så går jag till teman direkt. Som ni såg nu så var det andra saker som dök upp här. Anledningen till detta är att 2020-temat inte har stöd för block fullt ut. Så 2021 av de teman som inte fullt ut stödjer Blocks. Så jag måste använda mig av lite andra tekniker för att göra sidor på det här sättet. Om jag vill ha ett annat tema så trycker jag på knappen add new. Under add new så finns det massvis med olika teman som jag kan välja på. Exempelvis Hello Elementor-temat som vi kommer att stöta på. Om jag till exempel gillar Astra-temat eller varför inte Ocean VP. Det finns för många teman för att välja på. Om vi går längst upp på sidan så finns det senaste teman som är uppladdade. Jag kan skapa mig favoriter bland taggar bland det teman som jag gillar. Det finns dessutom ett feature filter. Om jag till exempel vill ha blogg som ska ha custom logo och full site editing och vara i två kolumner så kan jag markera dem och söka helt enkelt och då får jag upp svaren på de teman som innehåller just de sakerna. Låt oss säga att eh, pentatonic-temat är precis det jag söker. Så då trycker jag på install på det där temat. Temat laddas hem i bakgrunden och installeras. Vill jag nu använda det temat så trycker jag på activate-knappen. Har nu bytt tema så jag kan trycka på visit site och se att mitt tema har slagit igenom och min sajt ser nu ut på det här sättet. Om det är saker jag inte är nöjd med så kan jag naturligtvis gå in och ändra allting. Vi tar oss tillbaka till dashboarden. I dashboarden så kan jag under Appearance hantera teman. Som vi ser nu så har även det här temat som jag råkade välja, Pentatonic, stöd för blockhantering. Vi går till plugins och tittar på vilka som är mina installerade plugins. Som standard så får man med pluginet Akismet som är extremt bra och skyddar mot spambottar. Jag får dessutom med ett plugin som heter Hello Dolly som inte gör något direkt viktigt. Under users kan jag se vilka användare som finns på min wordpress-sida. Jag kan skapa nya användare, till exempel användaren Nisse. Med en viss e-postadress, nisse.nisse.se Eh, användaren heter Nils till exempel. Jag kan generera ett krångligt lösenord och eh, säga att den här användaren ska ha rollen Author exempelvis. Add new user. Jag har fått en ny användare som heter Nisse och nu kan Nisse logga in. Såvida Nisse kommer ihåg sitt lösenord men jag vill inte ha den användaren så jag trycker på Delete knappen och tar bort Nisse-användaren. Vidare under Tools finns massvis med saker jag kan göra på sajten. Under Settings finns massvis med inställningar. Den inställningen som jag kanske först och främst rekommenderar att du ändrar finns under Discussion. Under diskussion så rekommenderar jag att man helt enkelt tittar över reglerna som gäller för att man ska kunna få lov att skriva kommentarer. Kanske vill vi till och med bocka i rutan user must be registered and logged in to comment. Det här är för att skydda sajten ifrån spam under tiden som vi utvecklar sajten. Jag klickar i den där rutan i alla fall scrollar ner och kanske klickar ur någonting om jag vill det och när jag är nöjd så trycker jag längst ner på save changes. Det är även under setting som jag kan hantera allting som är under general setting till exempel vilken URL har min sajt och så vidare. Jag kan se under writing kan jag skriva ut till exempel vilka som ska vara default kategorin när man skriver poster. Och vilket format som jag vill använda på nya poster. Jag kan skriva i till exempel, eller klicka i under Reading. Vad ska man mötas av när man kommer till sidan? Mina senaste poster, eller kanske en statisk sida? Låt oss säga att jag vill att min hemsida ska vara den här min sida. Så kan jag ändra det där. Tar och tillbaka till latest post. Save Changes kan vi göra om vi har ändrat något och mycket mycket annat. Där har vi även Permalinks. där jag kan ändra min permalink struktur till att exempelvis vara Month and Name. Trycker på spara knappen så har jag då uppdaterat min permalink struktur. Tittar vi på sidan. Och klickar på något med nya alternativ. Till exempel går vi in på min sida så ser vi att nu är URLen så kallat snygg, det vill säga min page är min sida och inte något annat konstigt. Så på det sättet ser Wordpress dashboard ut och på det sättet kan jag hantera allt möjligt som kan tänkas komma i min dashboard. Det var det jag ville visa. Tack för mig!